God morgon, klockan är mer eller mindre prick 9 och jag ska ha sånt vitt bröd till frukost idag. Oh my god, det ska bli så gott. Jag rekommenderade en annan tjej på YouTube, en svensk tjej faktiskt på YouTube, och följa henne, och jag blev faktiskt intresserad och följa henne, för jag vet inte vad hon heter, ingen aning. Men hon gjorde så himla bra vloggar, men hon gjorde inget speciellt. Och det gör inte jag heller, ändå så blir det inte så bra vloggar. Vad gör jag för fel? Men i alla fall, vad det jag ville komma fram till, att jag ska sno en idé från henne. Det är bara så. Eller idé. Men hon åt också gröt. Så hon kokar upp 1 deciliter gröt och la på äpple. Så det ska jag faktiskt prova. Nu ska vi se här. Jag ska ha 2 smörknivar i. Och ska ha 1 gaffel. För jag ska ha leverpastej och ättikskaka på mackorna och smörna till naturligtvis. Så det ska bli gott. Gud, vilken frisyr jag har. Jaja. Vi ses senare helt enkelt. Nu är jag färdig med frukosten för väldigt länge sedan. Jag har fixat med, nu blir väldigt mörkt här. Nu har jag fixat med matlistan. Jag har, oj. Jag ser att strömmen är på här. Inte bra. Jag har fixat att lägga till. Jag har listan på telefonen. Jag har faktiskt börjat med det. Jag hade det förra veckan. Det gick jättebra och jag frågade mamma om det var okej, för att jag höll på med telefonen hela tiden ju. Så liksom. Men hon störde sig inte av det, för hon är så van vid att jag håller på med telefonen hela tiden ändå. Så att, och sen har jag lagt till det jag brukar handla på 10% när det är på Citygross. Så det har jag suttit och meckat med och dittan och dattan. Och jag har fått min lön idag. Jag har fått höjning. Jag ska sätta mig ner faktiskt, för jag ska fixa till de här. De är så hemska, mina naglar nu. Så att... jag sätter er där. Ja, jag har ju fått höjning från 11 till 12. Det låter jättebra med en hel tusing, men det var det inte. De har bara... Jag vet inte exakt vad jag fick innan. Men det... Alltså vi snackar väl kanske om 200 kronor de har lagt på, så det blev 12 tusen, menar. Jag har inte betalat min hyra. Jag har betalat telefonen och radiotjänst, tror jag det heter. TV-licens, radiotjänst. Det är så rörigt. Det är de två jag har betalat, så det är ganska skönt att det är gjort. Det är den 20 imorgon. Så egentligen, alltså det är ju helg imorgon, så får jag ju lönen dagen innan, som alla ni andra när det infaller på en helg. Jag har inte velat fixa till mina naglar. Jag har velat fixa till mina naglar, ska jag säga, tidigare. Men jag har bara dessa kvar. Vad är det så? Dessa kvar. Det är de jag använder till mina naglar, nagellacken. Och de är riktigt bra, det är de faktiskt. Men jag har bara dessa fram tills nästa 20, när jag vet hur mycket pengar jag har över. Jag, vissa är liksom så, oh, jag har fått lön. Nej, jag vågar inte köpa någonting, om jag ska vara riktigt ärlig. Jag vågar köpa ett nytt skal till min telefon. Så, men i alla fall, nu ska vi se här. Jag har nu inte berättat om, men ändå, med lite seg. Berättat om när mitt boendestad var här. Vi ringde till Kristianstad och frågade om hur länge bostadskön kunde vara. Och jag blev besviken, det måste jag ju erkänna, herregud. Men jag blev inte jätteledsen heller, för jag kände liksom bara, oh, då kan jag spara ännu mer.
Istället, det är 5 års väntetid ungefär. Och jag har stått i, vad är det, jag har stått snart i 1 år. Ungefär. Jag har 500 poäng och 1 år är ju 600. Så jag är snart på 1 år i alla fall. Så det är nice. Men 5 år, ja det är jättelänge i och med att jag vill flytta som idag. Om det skulle ha gått. Men det går ju inte. Min boendestödjare, jag ringde så vi tog på högtalare så jag hörde också vad hon sa. Och då var det liksom att fortsätt ställa dig på lägenheter, alltså utöver fast det är så lång kö. Det kan vara så att du får den lägenheten fast det inte har gått 5 år. Och 5 år, ja det är en lång tid när man inte mår bra, där man inte trivs. Men jag kan inte göra någonting åt situationen. Jag får gilla läget. Jag har tak över huvudet. Jag kommer och söka lägenheter. Nu söker jag 5 och det är max och söka per gång. Så jag kan inte ställa upp mig på fler. Och sen, ja som sagt, jag kommer spara så mycket som möjligt. Jag har en maxbudget på 1000 i månaden. Jag tänkte föra över dem som idag, men det går inte. Jag måste vänta till den 17:e som kommer. Och så får jag se hur mycket pengar det har blivit över för när jag har betalat allt och all mat och alltså allting så. Så det är jätteknapert. Jag har sparat till sommaren 500. Så det är liksom, jaha, 500 spänn på en månad. Det är inte mycket. Så nu har jag pratat i snart 6 minuter. Så jag ska fortsätta med mina naglar så jag återkommer när de är färdiga. Tillbaka och så här blev mina naglar. De är jättemycket kortare för att jag känner liksom att de var så extremt långa. Jag har målat om dem. Ska vi se här, jag ska stänga locket bara här. Jag brukar inte slarva med dem, jag höll på med annat. Det blev denna färgen. Det är lite ljust men jag diggar denna färgen jättemycket. Tack så hemskt mycket, du vet vem. Så. Ja, jag pratade lite om min ekonomi innan, min inkomst. Och ja, de har ju höjt min lön, vad man nu vill kalla det för, bidrag, whatever. Med hela 335 kronor i månaden. Jag sa 200-ish. Så nej, det är ju inte jättemycket att hurra för. Jag har räknat ut lite på ungefär vad, om jag kunde ta undan till mat eller inte. Och nej, jag kan inte lägga undan till mat. Jag sparar pengar genom min mamma. Så jag swishar över 1000 kronor i månaden. Och jag vill göra det idag. Men jag vågar inte för jag har inte betalat min hyra ännu. Och den ligger ju på 5 som sagt. Fortfarande. Den ska ju höjas. Den har inte gjort det denna månaden. Jag är jätteirriterad över det. Jag vill ju inte att den ska höjas. Vem fan vill att hyran ska höjas? Jag tar med er nu ut i köket. Klockan är 11:30. Jag ska snart käka lunch. Jag börjar faktiskt bli hungrig. Det händer inte mycket mer idag. Jag ska ta en sådan. Ta hela den faktiskt. Jag vet inte om jag är nervös inför på måndag. Jag har lite konstigt ont i magen. Har svårt för att koncentrera mig. Jag vill jättegärna fortsätta läsa min bok. Men jag kan inte. Alltså jag har inte försökt. Jag har inte försökt. Jag tänkte ha lite gurka. Inte i. Jag tänkte ha knäckebröd.
har faktiskt mer gurka här i. Jo då. Får vi se vad som händer här helt enkelt. Men nu ska jag käka lite lunch. Jag måste inom på toa för jag är kissnödig. Men vi ses till... Det blir något speciellt mellan mig, men annars, vi ses under dagen helt enkelt. Lunch, två knäckemackor, lite gurka, aromat ovanpå det. Så ser den ut, den är skitgod, rekommenderar den. Och så ska jag ha denna kvargen. Den är laktosfri och så perfekt för min mage. Så jag tänkte faktiskt käka lite lunch nu. Och sen sköta till min kudde. Jag har sovit med nackkudde väldigt länge. Det är en kudde som följer din nacke helt enkelt. Istället för såna här vanliga kuddar. Helt vanliga. Då tänkte jag liksom för ett år sedan. Så åkte jag ju utomlands med pappa. Alltså det är ett helt år sedan vi åkte iväg. Helt sjukt. Vad tiden går. Men i alla fall så tänkte jag. Om jag nu ska till London som småningom. Jag vet inte riktigt när det kommer att bli riktigt så. Men ska jag vara beroende av den kudden. Den väger ett helt kilo. Bara den kudden. Så liksom bara nej. Nu går jag över till vanliga kuddar. Jag har köpte först en för att ha här inne. Jag trodde det skulle bli bra för när jag halvsitter och halvligger ner. Men det blev inte så vad som jag hade tänkt mig. Men sen köpte jag en till för att kunna sova på. Eller ha här inne. Nej, jag var tänkt att jag skulle ha den här inne också. Men jag började sova på den istället i sängen. Men... Först, gud vad rörig jag är. Först tog jag denna. Men den var alldeles för tunn för att kunna sova på den. Jag behöver en till. Då tog jag denna. Och både den jag sitter på nu här på sig. Men som jag lutar med mig på nu. Den var för tjock. Så jag fick bara ta denna. Och så får jag vänta med den andra tunna liksom. Och sen så får vi... Hoppas jag på att jag slipper vara beroende av kuddar helt enkelt. Sen blir jag ju lite så att om jag ska sova över hos någon. Så vill jag ju ha två tunna kuddar eller en tjock kudde. Alltså man blir aldrig riktigt nöjd som människa. Det är helt sinnessjukt. Allvarligt talat. Jag kommer inte kunna prata någonting nu. Någonting jag äter detta. Så att jag äter upp min lunch. Så får vi se när vi ses nästa gång. Under dagen. Ha det så bra. Hej. Jaha. Nu är nästan denna fredagen slut. Jag ska unna mig ostbågar. Som jag har haft där uppe i det skapet i en hel vecka. Så jag har varit jätteduktig. Jag är så nöjd. Duktig, duktig. Jag ska avsluta vloggen. Jag kokar kaffe. Så det är det som bubblar. Och jag ska bara mysa nu. Och ta det lugnt. Och lite så. Så tumme upp på den här videon. Och premiera mig. Premiera jättegärna på den här kanalen. Så blir jag skitglad helt enkelt. Så vi ses imorgon igen. Så ha en bra kväll. Hej då!